kommer du ifrån? Jag har festat utanför Uppsala, som heter Arlanda. Ja. Hur känns det nu att ha blivit uttagen till att vara med i denna stora modelltävling där vi har alltså Sverigefinalen i Piteå? Jag är väldigt nervös. Det är en kul grej. Det är liksom... Jag tycker inte... Man kan ta det. Man behöver inte ta så hårt på det, så att säga. Hur känns det att ha vunnit det här? Helt otroligt. Jag fattar inte att det är sant. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker det var rätt så sant. Jag hade nästan kunnat gissa lite från början. Ja, jag håller med Kim då. Hej Sylvia, välkommen till Night Flight. Jag vet att du har vunnit en finaltävling här alldeles i dagarna. Ja, det stämmer. Du kan väl berätta lite, vad var det här för någonting? Det var en final, en Sverigefinal i Model of the World. Och alltså världsfinalen kommer att gå i Istanbul, Turkiet. Och där är du svensk representant. Ja, precis. Vackrast i Sverige. Sylvia, jag glömde ditt efternamn, Sylvia. Kindberg. Mm. Hur gammal är du? Jag är 17 år. Hur gamla är tjejerna som håller på med sånt här? 17, är gammalt eller? Nej, det är ganska ungt. Aha. Ja, jag är precis i början. Ja, det här blir din framtid. Ja, förhoppningsvis. Mm, det beror lite grann på hur det går i Istanbul kanske. Ja, det kan hända att jag hänger på det. Ja, det var 8 flickor som kom till final och där slog du igenom, eller på att säga, där vann du storslam. Var du nervöst? Stå på scen. Ja, det var ganska nervöst. Mm. Jaha, världsfinal i Istanbul i Turkiet. Och där finns det 63 deltagande flickor från 63 länder. Just det. Vilka satt i juryn här i Sverige, vet du det? Det var bland annat Vito Ingrosso och hans flickvän Lisa Lindqvist modell. Och NTB, Norsk Talentbyrås norska huvudman, Geir. Jag tänkte på, vad är det de går på egentligen? Är det ansiktet, ögonen, kroppen? Ja, benen. Man uppför sig alltså. Utstrålning, allting. Utstrålning? Ja. Mm. Personlighet. Ja, men det måste vara mycket utseende, är det inte så? Jo, det är det. Man tanken är väl att ni ska kunna agera sen framför kameror och visa upp kläder. Hur ska idealkvinnan se ut nu, tror du? Är det fortfarande smala flickor som gäller, eller? Ja. Du kan inte resa på lite? Och... Nej. Alltså, gå lite här. Nu vill vi se. Så här ska kvinnan 88 se ut. Så du snurrar runt lite här. Ska jag snurra runt? Ja. Fler kameror! Ja. Jag tittar på... Jag måste nästan ta och titta här. Jag har som sagt inte sett en miss förut.
Svenne, ta det lugnt. Ja. Långa, smala ben och... Ja. Fin kvinna. Titta på... Ska vi byta tröjor? Ska vi göra det? Ja. Nu precis? Ja. Nej. Det vill inte göra. Nej, okej. Okay. Men Sylvia, jag får önska dig lycka till här framöver. Tack så hemskt mycket. Kan nog behövas. Lycka till i Istanbul.